Hej, välkomna till Zelda The Wind Waker HD. I förhållande så tror jag att jag hittade typ resten av alla treasure charts, eller skatterna från dem. Och yes, idag hörni, så är det dags för den, den lite jobbiga sidequesten. Vi ska vattna alla korok, alla korokträd. Och yes, det gör man, först får man ju dra till Forsaven. Få ta lite sån där forest water som det heter, tror jag. Sen får man ju liksom gå runt och vattna. Jag kan säga att jag har en lista på alla öar som de finns på också. För annars skulle det vara lite jobbigt. Men yes, vi börjar med att gå i land här och hitta lite vatten. För det börjar man göra först. Sådär. Alltså, det är så här va. Först är det så att man ska gå hit och hämta vatten. Och så ska man vattna alla. Problemet är att det är ju, man har 20 minuter på sig. För, oh shit. Tar det längre tid än 20 minuter. Oh, nice. Tar det längre tid på dig än 20 minuter, då resettas alla. Så då måste du gå och vattna dem igen liksom. Det är ju lite jobbigt. Men ja, i värsta fall så är det bara att göra om det liksom. Det kanske inte är så kul, men ja... Please. Så där, nu ska vi ha en till, okej, okay, nice. Bam, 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 boom, sådär, nice. Nu ska vi se, då får man ju gå över hit, ja. Kommer en till sån här. De är inte roliga de, men ah, ja. Då får vi göra så här. Bam. Wow. Och det är ju ganska nice nu, för vi har alla bottles. Vi har alla fyra. Så vi kommer behöva gå och hämta vatten en gång till då. Efter det här, liksom. Och det är ganska nice. Tänk om jag hade haft liksom tre bottles. Då hade jag behövt gå och hämta tre gånger då. För det finns 8 stycken träd. Det kan jag tillägga. Så det är nice. Men yes, vi behöver med att ta fram 3 bottles. Jag har ju en fairy i en av dem. Så vi får ju använda den liksom. Kasta ut den. Jag tror det är det vattnet som är här va? Jag tror det. Vi gör väl så då. Och så tar det vattnet 20 minuter på... 30 minuter, jaha, okej. Okay. Nice. Vänta va? You already have forest water in one of your bottles. Oh! Okej. Okay. Så då måste jag gå hem... Mm-hmm. Okej. Okay. Intressant. Så jag måste liksom... Jaha, det visste jag inte. Jag måste göra så här alltså. Men går tiden när man är här? Nej, det gör den inte. Nice. Då kan man liksom tänka och pausa om man skulle behöva det liksom. Nu ska vi se, nu får vi egentligen bara simma till våran båt. Och så ska vi warpa till första ön egentligen. Jag får nog tänka lite på vilken, om vi går in här och kollar kartan lite nu. Den närmaste egentligen, ja den är faktiskt här till höger. Så det vi börjar med nu, det är egentligen att segla över dit. Vad heter hon? Cliff Plateau Isles. Nice. Jag har en sån här, en karta på var alla finns liksom. Så det är nice. Men yes, vi seglar över hit. Så får vi se vad vi har. Har den här Korok-grejen. Yes. Den är väl där uppe va? Jag tror jag ser den. Vi får väl på något sätt ta oss över dit. Hoppa över här kanske. Hur ska man ta sig upp dit då? Oklart. Vi ska se, vi kan ju ta oss över här. Där tror man måste gå ner i den här grottan typ. Jag läste någonting om Cliff Plateau Isles. Och då var det att man skulle gå ner i någon grotta och hålla på. Så det här kan nog vara rätt. Det här ser ut som det där rummet i Windfall Island. Känns det som. Jag tänker att jag vill göra så här. Eller Windfall Island, vad säger jag? Wind Temple? Eller Forest Temple kanske? Eller vad heter det? Ja, något tempel i alla fall. Konstigt. Ja. Jag ska se här. Jo, men här har jag varit någon gång ju. Men vad hjälper detta? Kan jag ta mig någonstans härifrån? Eller är det här helt onödigt? Jag tror jag behöver denna, kanske. Hookshotar mig upp här. Nej, det funkar inte så. Vad gör jag här då? Där är inte no- där ska man ta upp. Kunna hoppa upp med hjälp av denna. Inte den då.
Den här kanske? Nej. Jag kanske är helt ute och cyklar just nu. Det vore ju ganska jobbigt. Kan du bli en sån som man kan hoppa i? Snälla. Nej. Den kanske. Please. Du får gärna bli en sån. Nej. Hmm. Det var ju lite dumt. Vänta, denna är ju så. Jaha, okej. Okay. Hmm, det missade jag. Så där gör vi. Kommer vi kunna komma upp här nu liksom? Det är frågan. Jo, men det gör vi. Kolla här. Jag var inte ute och cyklade, hörni. Kolla här, va. Då var jag så över hit. Och så går vi upp. Easy win. Då borde vi komma upp dit var den är, va? Jep. Då vattnar vi på. Så. Gött. Då borde den vakna till liv. Precis. Vad säger du då? Thank you very much, swordsman. You must find 7 more of my fellow Koroks. If you pour that force water on all of our trees, then the trees will surely grow strong again. But remember, in just 27 minutes, the force water you have will turn into plain water. So hurry up and look for my fellow Koroks. Okej. Vi ska se, här är våran båt. Okej, så där har vi ändå tagit 3 minuter. Jag vet inte hur bra eller dåligt det är, men skitsamma. Nu kollar vi kartan. Okej, så nästa har vi väl som är närmast då, det är väl denna. Private Oasis. Finns det någon warp till den? Jag vet inte. Vi kan kolla. Jag menar, vi slösar ingen tid ändå liksom när vi gör det här typ. Det finns ju... Ja, vad ska man säga? Det finns... Denna har vi ändå nära till 2 stycken. Vi tar denna. Så seglar vi south liksom mot Private Oasis. Alltså det är lite dumt för men det fanns ingen som var exakt på den så vi får helt enkelt ta den som är närmast. Och detta var väl en av dem. Nu ska vi se. Söderut. Vänta lite bara hörni. Okej sådär hörni. Så nu har jag tagit fram min gamepad så nu ser jag exakt vilken riktning jag åker åt liksom. Och det är gött. Så nu ska vi segla söderut mot Private Oasis. För nu har jag min map liksom på min gamepad. Så då behöver jag liksom inte pausa hela tiden för att kolla upp den liksom. Det är ganska nice. Men yes, Private Oasis, det är väl här framme va? Jag tror det. Det är ganska nice att det är 30 minuter här. För jag tror att det stod 20 på sidan jag var inne på. Men det kanske är på GameCube-versionen. Vem vet. Det är lite konstigt egentligen för här har man ändå fast sail, hade man inte där. Men ja. Jag vill bara tacka och ta emot. Nu ska vi se här. Nu ska vi simma upp hit. Och så går vi snabbt upp, vattnar och så sticker vi. Kom igen. Så. Nu ska vi se Link. Var kan vi hitta den nu då? Jag tror vi måste hookshotta upp till... upp där uppe va? I think so. Vi ska se här. Kan vi göra så? Där. Jopp. Har vi den då? Vänta, nu var den inte här uppe. Här är den ju, tjena. Okej, nu vattnar vi snabbt. Så ja. Och så sticker vi till nästa sån. Som ligger på Eastern Fairy Isle. Island, kanske. Ja, så är det nog. Alltså, kommer det här vattnet räcka hela tiden då? Jag tror att man bör fylla på flera bottles typ, men så var det icke. Tydligen, okej. Okay. Ja, vi drar tillbaka till den här båten. Och så kör vi. Ballad of the Gales. Sådär. Då drar vi tillbaka till denna då antar jag. Det är väl den närmaste. För det är precis rutan över Tower of the Gods. Kan man säga. Eastern Fairy Island. Jupp. Okej. Okay. Då ska vi se då. Hopp, alltså jag får inte strula för mycket när jag är på öarna. Det kan bli lite jobbigt. Så det gäller att hitta liksom hitta Korok-trädet snabbt liksom när man väl är där. Och inte hålla på och leta för länge liksom. Men det här borde inte vara så svårt för jag menar det här är bara en liten ö så. Vad kan den vara liksom? 25 minuter kvar vi på oss. Vi har tagit 2 stycken nu va? Jag tror det. Snart 3 här. Och det verkar som att vattnet håller hela tiden så vi kommer nog inte behöva gå tillbaka till Forsaven. Det är nice. Frågan är vad jag ska göra när jag väl tagit alla. Jag antar att jag kommer behöva liksom
dra till Deku Tree kanske? Jag vet faktiskt inte. Eller så bara får jag det direkt där, jag vet inte. Snacka med Korokan typ så får vi se vad som händer. Här, sådär. Då har vi fått 3 av 8 då alltså. Och ja, nu får vi väl börja dra till nästa då. Och ja, det var ju 3 som var ganska nära så här. Men de 5 som är kvar nu, de befinner sig, ja, en befinner sig på denna Star Island. En befinner sig där på Mother and Child. Sen har vi en på Great Fish, tror jag. Ja, Great Fish. Och sen här, oj, Needle Rock Island. Och där, Shark Island. Så vi gör så här. Vi warpar. Jag vet inte vilken vi ska ta nu, men vi får se vilken som ligger bäst till. Man kan ju warpa direkt till Mother and Child Isles, men då kommer man inte riktigt fram. Eller man kommer liksom, man kan inte komma ut därifrån. Så jag tror vi warpar hit och seglar till Mother and Child. Sen var det en över Mother and Child också. Så vi tar Tingle Island och så seglar vi till Mother and Child Island. Och sen till, vad heter den? Star Island, som var lite längre upp. Då tar vi 2 på en gång där liksom, easy peasy. Okej, men så alltså det här var ändå ganska lätt, känns det som. Vi har ändå 25 minuter på oss nu. Så det är ganska nice. Bara vi inte stöter på någon så här superbläckfisk eller något sådant stor. Det vore lite jobbigt, men ja, det skulle nog lösa sig ändå typ. Nu har vi ändå 24 minuter på oss kvar. 25 nästan. Så yes, vi seglar bort till Mother and Child. Vi har lite hajar som jagar oss, men får väl hoppas att de ja, inte dödar oss kanske. Det vore väl trevligt. Då ska vi se, snart är vi framme nu. Jag tror jag har varit på den och kollat. Alltså jag har typ varit på alla de här och alla, alltså jag, ja, jag har ju varit på alla öar. Så jag har ju sett alla träd egentligen. Så det borde inte vara så himla svårt att hitta dem kanske, men ja, vi får se. Just här har vi den här Goron bojen också här. Det är coolt. Då ska vi se. Så där hörni, då har vi gjort hälften. Och vi har mer än hälften av tiden kvar, så det ser bra ut liksom. Vi kan ju till och med kanske snacka med dig lite. Tjena. The force water you have will turn into plain water in just 23 minutes. Hurry please, you must find my fellow Koroks. Yes, det ska jag. Okej, då drar vi. Okej, så nu behöver vi inte warpa det, utan nu sticker vi liksom bara direkt norrut här borta. Hitåt där va? Jag tror jag ser ön där borta. Star Island. Eller Isle, kanske. Island var det, okej. Alltså, vad är ens skillnaden på Island och Isle? Det är frågan. Jag tror att Isle är lite mindre. Alltså, en lite mindre ö, typ. Eller så är det bara synonymer. Skulle kunna vara så. Men ja, jag vet inte. För det finns ju så här IRL och British Isles heter det väl, va? Eller de här små öarna typ. Jag vet inte. Kommer vi fram nu eller? Eller missar jag det? Nej, jag är nog på väg tror jag. Wow, tjena boys. Åh, här var det ju. Tjena. Nu ska vi se. Star Island. Ja. Ska se. Kom igen, hoppa av. Nu kör vi. 22 minuter kvar. Ja, yeah, let's go, let's go. Let's go, Link. Det var mycket sten här. Okej. Okay. Här har vi honom. Boom. Då ska vi se. Då har vi tagit 5 stycken nu, hörni. Det är väldigt bra faktiskt. Undrar vad som händer när man tagit alla. Kommer de växa upp då och bli stora träd, frågan? Ja, det får vi se. Här borta var det. Nästa vi ska ta nu då, det borde väl vara den den som vi har på Great Fish Isle. Tror jag. Vi ska se. Det är ju denna, ja, precis. Jag tror till och med att vi har en warp där. Jag tror att det är så pass bra. Vi ska se. Jep, det har vi. Nice. Då hämtar vi den som är här på. Fast den heter ju Great Fish Isle, va? Ja. Och den är inte så liten, så det kanske inte har någon betydelse om hur stor ön är. För att den ska kallas liksom Island eller Isle. Jag vet inte. Ja, vi seglar dit. Jag vet inte var vi kan hitta just trädet. Är den där uppe?
Jag tror det, va? Jag tror det. Det ser ju så här. Jag kan ha helt fel nu, vi ska se. Men det känns som att den borde vara här uppe. Jag menar, kolla på detta stället. Det ser ju väldigt episkt ut. Vi ska se. Kan det vara här uppe? Det vore ganska dumt om det inte var. Yes, det var här. Gött. Då gör vi så här. Boom. Då har vi tagit 6 stycken nu, hörni. 2 kvar bara. Wow. Väldigt stabilt. Sådär. Gött, vad säger du? Har du något att säga? Thank you very much, Shortman. You must find two more of my fellow Koroks. If you pour that forest water on all of our trees, then the trees will surely grow strong again. But remember, in just 20... Ja, jag vet. Det är lugnt. Det är lugnt. Vi har mycket tid på oss. Oh, tänk om jag har landat på båten nu. Det har varit riktigt trickshot alltså. Nu ska vi se. Nästa då har vi här. Och jag tror inte det finns någon warp som är närmare. Så det är väl lika bra att börja segla. Vänta, vi ska se. Lyfta upp den. Nej. Lyfta upp. Så gör vi. Så jag kan se vart jag åker på min gamepad. Sådär. Gött. Ja, det är ju den där borta. Ser mig ganska tydligt. Ja. Jag tror inte vi behöver köra timelapse. För jag menar vi... Ja, vi är typ framme nästan nu. Känns det som. Inte så långt kvar. Yes, Needle Rock Island. Jag tror att jag hade någonting kvar att göra här faktiskt. Som jag inte riktigt gjorde. Needle Rock Isle till och med var det. Okej. Jag tror att man skulle göra någonting längst upp där. Det var något konstigt. Men det får vi ta och göra en annan gång. I nästa avsnitt typ. Då ska vi se, vad har vi? Det kan ha varit, är han där uppe? Nej, är han det? Hoppas verkligen inte det, för då blir det lite jobbigt. Hur ska jag komma upp dit liksom? Jag vet inte. Jag tror han var där uppe, boys. Jag tror det var så pass illa. Men hur ska jag komma upp dit? Jag kan inte hookshotta precis. Det var inte så lätt. Vänta, här är han ju. Tjena, boys. Wow. Här är en kista ju. Nice. Alltså, det här var den näst sista nu, va? Jag tror det. Så jag tror typ att vi kan hinna med och göra det här också. För vi har ändå 20 minuter på oss. Man ska inte skjuta någonting, vet jag. Kan man göra det härifrån? Shoot. Vänta, skulle man skjuta dem? Jag tror inte det, va? Är det så lätt? Kom igen. Höger upp. Ja, men inte så långt upp. Så? Nej, jag tror inte det. Ska man skjuta... Där uppe? Nej, jag vet inte. Vi får göra det någon annan gång. Men nu ska vi se då. Var la vi båten? Här borta, va? Där ser den. De sista nu, den ligger på Shark Island. Och... ja, vad hittar vi den frågan? Vi hittar den... precis... där var det, okej. Så vi försöker ta någon warp dit. Jag tror inte det finns någon som är jätte... Alltså det finns någon, men... vänta, finns... Okej, det finns en jämte precis, det är gött. Southern Fairy Island då. Okej, ja men här, så jag tror det här skulle vara mycket svårare, men... Att det skulle vara flera dessutom. Men det här var ju ganska lätt, jag menar 8 stycken på en halvtimme. jag hade nog kunnat göra liksom... Ja, minst 25 om jag hade behövt. Nu ska vi se, nu ska vi segla åt... nej, det här är fel håll. Åt det här hållet ska det vara. Hitåt. Yes, då är vi på väg. Är det den där som är där borta eller? Jag tror det. Ser ut var det. Undrar vad vi ska göra nu efter det här, för jag menar... Ja, vi ska... Jag antar att vi ska dra tillbaka typ till Forest Haven och snacka med Great Decatree. Annars så kanske man bara, jag kan ju ta och snacka med Koroken först som står här liksom. Han borde ju ha något att säga, något vettigt liksom. Nu ska vi se, vad är den där Korok? Ser den där eller? Jag tror det. Japp, där är han ju. Tjena, tjena. Den här ön är ganska cool. Det ser ut som en haj liksom. Nu ska vi se, sådär. Och så går vi upp. Och så kör vi. Vem där? Så. Höll på att spruta på vanliga korken. Nu ska vi se. Sådär. Vad händer nu då? Wow! Wow! Ett stort träd. Okej. Okay. Ej, en piece of art. Gött.
Jaha. Sådär. You got a piece of heart. Nice. Vad säger du då? Swordsman, come see how healthy my forest tree has become. Wow, I'm so happy. Thank you so much. Vad är vi klara nu då? Var det allt vi fick? En piece of heart? Jag tror det. Ja, nu har det gått en stund, men... är det något mer vi kan göra? Jag vet inte. Jag tänker... Alltså, kan man inte få något mer, typ? Vad gjorde vi det för en piece of heart, bara? Det tror jag inte. Men vadå, är det bara att göra sådär, typ? Det är inget mer man måste göra. När man får en piece of heart in return, står det på sidan. Okej, okay. Nice. Vad ska vi ändå med frågan då? För jag menar, vi har ändå ganska lång tid på oss kvar, alltså, i avsnittet. Men ja, vi kanske ska avsluta för sig. Det kanske passar bra. Just den här videon kommer upp på en torsdag, det glömde jag säga. Det ska jag inte göra egentligen, men vi glömde att spela in, eller vi försökte spela in kappa, det jag och Lucas, men det gick inte så bra helt enkelt, för inspelningen kraschade, så yeah. Men ja, ni får nog se det nästa vecka, tror jag. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. I nästa avsnitt så ska vi nog jag vet knappt, alltså. Jag tror, alltså, hur många piece of heart kan det vara kvar nu egentligen? Inte jättemånga, tror jag inte. Om vi kollar här, vi har en just nu. Så om det är tre till, typ. För jag menar, vi måste få en heart container till någonstans, förmodligen. Så ja, vi ska nog hitta lite piece of hearts, liksom. Ja. Om vi får tid över så kanske vi letar efter lite Triforce shards också. Vi får se. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Om ni gillade videon så är det bara ge den en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!